Följarna jublar efter Kasper Janebrinks nya bild på Therese, fina. Kärleken är stark mellan Kasper Janebrink och flickvännen Therese Andersson. Nyligen delade Kasper en bild på Therese, som fick följarna att jubla. Dansbandsstjärnan Kasper Janebrink och hans kärlek Therese Andersson välkomnade sonen Hugo. Alla barn, Kasper och barnen där, allihopa, inte Kaspers exfru men barnen är med både Felix och Alice och nu Hugo, Kasper och Therese. Även min son Alexander, Juni, jag och Anki. Även Kristoffer, så vi blir många. Skidor blir det vecka 7 och sen åker jag till Florida för att spela golf i 10 dagar, sa Dennis. Efter skidsemestern kunde Dennis ge oss en uppdatering på hur resan har varit tillsammans med hela familjen. Men Hugo var inte den enda av Kaspers barn som var med, även dottern Alice och sonen Felix fanns med under Norgevistelsen. Vi har haft en väldigt bra vecka, 5 soldagar av 7 möjliga på Sporthäll, Gaustay toppen. Härligt när vi alla kan åka tillsammans, tyvärr kunde inte Sammy och hans son Thor vara med, men vi hoppas på fler tillfällen. Skrev Dennis i ett meddelande till Hent och fortsatte att berätta. Vägen upp till hotellet var lite tuff, brant och smal serpentinväg, men det gick bra. När det gäller skidåkningen, kände jag mig lite ringrostig i början, men kom igång på min snowboard i slutet på veckan, sköj. Jag och Anki var även barnvakt en del åt Hugo så de andra kunde åka, mysigt nu laddar jag om, ska åka till Florida och spela golf med goa gubbar nästa vecka. Kasper Janebrink visar upp lyckan med Therese. Nyligen var lyckan total för Kasper och Therese. Det är i ett inlägg på Instagram som visar han och Therese ute och där de dricker en varsin drink. Flera följare har kommenterat bilden och tycker att de är så himla fina tillsammans. Fint foto på er båda, skriver en följare. Vad, mysigt och härligt, wow, skriver en annan. Så fina ni är, skriver en tredje. Härligt att se. Ladda batterierna och njut. Man behöver få ro om varandra ibland. Lycka till, kommenterar en fjärde.